Ja, Agnes, vi närmar oss då helgen som vi alla då har kanske har väntat på under hela den här långa försäsongen. Det har varit många träningspass, många träningsmatcher eller cupmatcher då i nytt format. Berätta lite hur först och främst sugen är man på den här helgen? Nej, men det är den här helgen vi har väntat på under alla våra cupmatcher, den vi har jobbat mot. Som du säger, vi har haft många träningar. Det är ju en lång försäsong. Från eller på is redan i augusti är vi på is och sen är det här första målet man vill komma till en Svenska cupen-final som är på söndag. Mm. När ni pratar inför det här gruppspelet och ritar upp de här målen, tycker du att ni har bockat av dem i gruppspelet? Ja, men vi hade ju dels att vi skulle vara obesegrade i gruppen och det slutför vi. Och sen, som sagt, slutmålet har varit att komma till helgen och sen komma till en final. Så det är de stora målen vi vill bocka av redan på lördag och söndag. Mm. Först och främst är det ju lördag som gäller då 11.00 mot Västerås. Mm. En SM-finalrepris. Det är alltid efter matchen mot Västerås oavsett vart och när och sådär. Berätta först och främst liksom, vad har vi att vänta på lördag tror du? Nej, men det kommer bli en otroligt tajt match och det laget som är bäst för dagen och de som är mest taggade kommer att vinna den här matchen. Det kommer vara jämnt, hög fart. En bra match att komma och kolla på helt enkelt. Mm, om vi stannar lite där, liksom, bra bandy. Man kan ju liksom inte få bättre bandy än man kan den här helgen, både på dam- och herrsidan. Vad kan man skicka med till publiken inför en sån här helg? Det är, liksom, det är bandy absolut toppklass hela vägen. Mm. Nej, men det är väl att komma och stötta och bara njuta av det man ser på isen. Vi har bra förhållanden, ingen vind, ingen blå eller ingen sol i ögonen. Liksom. Mm. Så som du säger, bästa möjliga bandy man kan kolla på. Mm. Västerås då, de har varit bra på att liksom, ja, men de utmanat på alla sätt och vis i sin grupp. Berätta vad liksom är deras styrka, vad ska vi se upp med det? Nej, men de är otroligt duktiga offensivt och defensivt. De har många spetsspelare som kan ta det sista klivet fram till vårat mål, vilket vi får se upp för. Vi måste tänka på att, ja, hålla defensiven och, ja, men ha precision i våra lägen och inte liksom köra bara för att köra, utan vi måste ha detaljerna, måste sitta. Mm. På isen för er del så har vi tappat Tillaström och Emma Lander och stuvat om lite, experimenterat och en forwardslinje bland annat då med Freja Löv, Moa och Ida Friman som har producerat mycket mål och levererat liksom på ett fint sätt. Berätta, hur är det nya Villa här nu? Nej, men det som du säger, vi har ju tappat två spelare innan, men vi har också jobbat med det vi har och vi ser att många kan göra mål. Det som du säger, Freja, Ida, Moa har gjort en otroligt bra gruppspel, men också många andra som har klivit fram och tagit för sig och gjort de här målen som vi har fått fram då. Också jätteviktigt inför helgen att alla kliver fram på ett annat sätt än vad som har behövts göra tidigare. Mm. Och du som får se på mitten och styra som kapten där, märker du något att du får ta lite extra ansvar mot gruppen när det liksom experimenteras? Ja, nej, inte mer än någon annan egentligen. Det är klart jag har väl den rollen på planen att jag pratar mycket och jag styr mina medspelare, men samtidigt så tycker jag att alla har tagit ett kliv i den kliv åt det hållet också, så jag känner mig absolut inte ensam i den rollen, vilket också är väldigt skönt. Mm. Nu drar det ihop sig, det är lite små sista förberedelser då inför den här helgen. Avslutningsvis, vad vill du få ut av det här laget? Nej, men till helgen är det ju, vi ska jobba på att slipa på detaljer idag. Fasta situationer, få det små grejerna att sitta som måste sitta på lördag. Och sen vill vi ju såklart vinna på lördag så vi får spela en final på söndag 14-15. Hur kul ska det bli? Jättekul. Lycka till. Tack.